ilskna tupp. Efter en redig tallrik med gröt går han till lagorn och pissar i höt. Han påstår han läst i tidningen Land att det blir en silag om man gör så ibland. Livet på landet är slitsamt minsann. Pigan ska ha sitt så ofta som han kan. Om vädret är vackert så får han passa på att köra koskit och harva och sen så. I vedboden där står en grannapparat. Ur denna där droppar ett fint destillat. Med hjälp utav vatten, socker och jäst fixar han lätt en storslagen fest. När korna har mjölkats går han sen rask tillbaka till köket och tar sig en kask. Hans kärring som förr var så vacker och